Martin. Hej. Hur känns det? Jag är lite nervös. Varför då? För att jag strulade till det. Jag skulle överraska. Det skulle bli en jättebra överraskning. Nu vet jag inte. Hon är för smart för det här. Jag har fått lura henne. Jag gillar inte det. Jag har fått ljuga. Förlåt, älskling. Hej, älskling. Förlåt, jag har lurat dig. Jag kan inte avslöja någonting. Nu är jag hemma. Jag kan inte ta det. Hej. Vad ska man säga? Surprise!